Hej! Mitt namn är Marcus Mårtensson. Jag jobbar här på Stadsmuseet som antikvariepedagog. Och jag är jätteglad att ni vill livefika med mig idag. För idag ska vi nämligen ta oss an en liten personlig favorit. Palatset Makalös. Så jag tänker att vi ska gå tillbaka in till 1600-talet. Här har vi då en modell av Harald Åkerlund från 1939 över palatset Makalös. Huruvida det hette Makalös, det finns det lite olika sagor om. Men att det var makalöst, det kan vi garanterat bekräfta. Det var nämligen så att det här palatset byggdes 1635 och stod klart 1643 av dåtidens fältherre Jakob de la Gardie. Han var gift med Ebba Brahe, som vi kanske känner igen som ungdomskärleken till Gustav II Adolf. Och de flyttade då in här 1643. Men det var ju nämligen så här att det var ju inte bara Jakob de la Gardie som hade ett behov av att ta sig in till huvudstaden. Huvudstaden, det som var utanför Stadsholmen, nämligen Norrmalm där det här palatset låg. Utan det fanns ju även ett behov för kronan att... Nu ska vi se här, nu verkar det vara lite problem med ljudet. Är det fler som har problem med ljudet? Så får ni skriva här i chatten om ni hör. Hör ni mig? Ja, hörs det? Ljudet fungerar utmärkt. Då kör vi vidare helt enkelt, tycker jag. Ja, men strålande. Vad vore väl inte en livesändning utan lite strul. Nåväl, det är ju nämligen så att vi är ju mitt i svensk stormaktstid. Och det som händer 1634 är ju att vi får en ny regeringsform. Med det så kommer ju ämbetsverken att förlegas till huvudstaden och Stadsholmen. Och staden kommer också att utvidgas. Så högadeln kommer ju nu att flytta sig mot huvudstaden. Och det kommer då finnas ett behov både av kronan och högadeln att vara nära varandra. Och de la Gardie, som då är riksmark, han kommer då att bygga det här palatset precis i den södra delen av Kungsträdgården där Karl XII:s staty står idag. Om vi tar oss lite närmare palatset så tänker jag att vi ska gå igenom lite arkitekturen på det hela. Som vi ser här så är det ju fyra stycken tornhus och en ganska kompakt yta i mitten. Och det viskar ju lite om en medeltida arkitektur. Men om man kollar närmare på den yttre dekoren och fasaden så är ju influenserna framförallt från den italienska renässansen. Vi kommer återkomma lite till det. Först bara för att få ett litet hum om proportionerna på det här palatset så tänker jag att vi ska kolla upp på de här vattenkastarna här uppe i hörnen med de här krigiska drakmotiven. Och så kan vi sen kolla på de här små, små, små pluttarna längst ut i hörnrummen där. Det är de. Om vi sen då också tänker oss att det här palatset stod på 18 000 ekpelare under, att det var 47 alnar brett och 85 alnar långt, på sin höjd upp till 38 alnar, så kan vi förstå hur gigantiskt det var och att det då benämndes som Skandinaviens mest påkostade byggnadsprojekt. På första våningen, den första paradvåningen, där har vi själva bostadsområdet. På den andra våningen, här har vi själva festvåningen med den stora gipssalen. Och fester, det fanns det gott om i det här palatsets historia. Ovanpå det så har vi tre etage. Här finns allt ifrån en tygkammare till en klädkammare till en livrustkammare. Min personliga favorit, det är uppe på tredje etage.
Där har De la Garde ett konfektyrrum, alltså 40 kvadrat med socker, brukar jag tänka på ibland när jag är hemma. Och längst ovanpå då så har vi då det här lusthuset i koppar. Allt som allt då så är det 5 våningar plus en källarvåning som till stora delar utgör det som är för köket, storkökets hushåll. Som mest så hade De la Garde en stab på 82 personer. Allt ifrån en hovmästare, lakejer, till kammarjungfru, till kallskänka med mera. Vissa av dem hade sina personliga bostäder i det här huset. Och många av bostäderna går ut faktiskt i tornrummen. Men några av dem jobbade också på flera av de här slotten som De la Garde ägde. Till exempel ut mot Läckö och även Ekholmen. Så det var lite som ett eget samhälle i samhälle att leva och bo här på det De la Gardeska palatset. Och det som när man kollar på ritningarna över de olika våningarna så har jag själv gjort matematiken och kommit fram till att det var upp till 67 rum. Det kan man då tänka när man går in på Hemnet idag och googlar in en fyrrummare. Finns det några 67 rummare där ute på en markyta på 1100 kvadratmeter? Troligtvis inte. Nåväl, sidospår. Jag tänker att på den här yttre dekoren då, som vi har pratat lite om, så fanns det 2 idéer som arkitekten Hans Jakob Christler då skulle förhålla sig till. Det var att den södra delen, den delen som var mot havet, den skulle symbolisera marinan och flottan och Östersjöriket, som då skulle vara den här statussymbolen för huvudstaden. Den norra fasaden, den skulle symbolisera fälttågen och de krigiska motiven därifrån. Och specifikt kan vi då se att förutom, här ser vi 2 emblem som har lite färg i sig. Det är de olika släktsköldarna, alltså från Brahe-släkten och från De la Garde. Ovanpå så ser vi den här gyllene statyn. Det ska vara ett lejon förknippat med vattenguden Neptunus mot sjösidan alltså. På den norra sidan så är det då krigsguden Mars som symboliseras. Jag tänker att vi ska kolla lite på olika delar som kan ha funnits i det här palatset som man har grävt upp i Stockholms stad. Om vi tar oss hit. De här delarna kan vi koppla lite till de olika yrkena och de olika personerna som befann sig i palatset. Ovanpå här så har vi den här lilla favoriten. En kritpipa. Ja, och en kritpipa var ju faktiskt i sig inte någon större statusmarkör, utan det var någonting som gemene man hade möjlighet till och förmodligen hade i sin bröstficka. Det som gör den här kritpipan lite extra mer anmärkningsvärd, det är väl det graverade mönstret på den, om vi kollar på den bakre kritpipan. Om vi tar oss 2 speglar bort till höger, ska vi se här på den här hälsporren här. Det här, det var ju dock en statusmarkör. En sporre, det var ju vad en adelsherre skulle ha på sina stövlar, och framförallt var du en adelsherre så hade du varit en del av fälttåget tidigare. Och likt De la Garde som nu var, hade frångått fälttågen och blivit riksmarks, så var det här en del av det som bevisade hans bakgrund och historia. Här nedanför så har vi lite av porslinet, och det är ju då sån här klassisk fajens som är, vissa delar är från Holland och vissa delar är från Tyskland. Men återigen är det ständigt alla dessa influenser från utlandet som präglar slottet. Men vi kommer gå vidare lite här för att kolla på andra delar av den yttre dekoren. Här har vi då lite olika maskaroner som prydde slottets fasad. Och här innanför har vi lite bevarade föremål från både den södra och den norra fasaden. Tänker om vi smyger upp här för trappan så får ni följa med.
ska vi se här om vi lyckas ta oss in. Direkt när vi kommer in här, så rakt ner till höger här, så ser vi ett ansikte med en välprydd mustasch. Det är faktiskt vad som benämns i böckerna som ett turkansikte. Även det då från fälttågen under De la Gardie. Vi kan se till vänster kanonen, även det från den norra sidan av fälttågen. Medan vi ser den här fenan ute till höger. Om vi går upp lite igen. Vi hänger på här. Ja, det går lite fort här. Där ja. Just det, från det marina temat, från den södra sidan. Så ja, den krigiska symboliken, den finns lite överallt på slottets fasad. Och för det nyrika Sverige som symbol. Vi ska ta oss tillbaka till slottet här och berätta lite mer om dess historia. Och hur vi kan veta att det kallades för Makalös. Vi har ju tillgång till Erik Dahlbergs Svesiaverk. Och där benämns det så. Och vi vet att drottning Kristina hade en nära relation till De la Gardie. Och när hon åker till Rom 1659 så låter hon prägla en egen medalj. Lite som hennes eget emblem. Och i det så låter hon också gravera Makalös eller Mekaios på grekiska. Lite ironiskt då hon själv var barnlös. Vilket då kanske skulle vara motsatsen till dåtidens normer. Nåväl, det kommer inte alltid vara privat egendom. Utan senare så kommer det här att återkallas till kronan under reduktionen. Och framförallt så hävdar man då att det står på frälsejord. Alltså kronans jord. Så det återkallas och kommer först att bli ett sädesmagasin. Därefter en arsenal. Och med arsenal alltså ett förråd för arméns troféer och fanor. Sen, nu är vi inne på 1700-talet och slutet av 1700-talet. Då, under Gustav den tredjes period, så kommer det här bli en nationalteater. Eller den kungliga dramatiska teatern. Men det kommer inte vara det så länge. Utan det kommer vara det fram till 1825. Då spelas den sista föreställningen. Det här är en föreställning med dåtidens stjärnskådespelare Lars Hjortsberg i spetsen. Och under fem akter. Bara att sitta i fem akter är en utmaning. Men under den här föreställningen då, i den fjärde akten, då börjar lokalen att fyllas med rök. Och den här röken, det vet vi idag, att det kommer ju då från upplysningen som sker genom oljeljus och fotogen. Lars Hjortsberg, den här berömda estradören, han samlar hela salongen, leder hela publiken ut. Han glömmer dock tre scenarbetare, och det är de tre som strävar med i den här branden. Och hela slottet kommer att brinna ner. Det som står kvar i ruinerna, det är egentligen bara de nedre delarna av det här röda murteglet. Och det som finns kvar idag, det är ju då det som vi har bevarat i våra samlingar. Men framförallt också det som man kan hitta i den södra delen av Kungsträdgårdens tunnelbana. Där, precis vid bron över till tågen, där kan man se just de här krigsutbytena och de här stora statyerna som har funnits inuti det här palatset. Där brukar jag stå en söndag när jag inte har något att göra. Jag tänker att vi ska ta oss över till den här lilla prototypen för att bara få ännu lite mer känsla över hur det kan ha sett ut här inne. Här står ju då vid en sån här klassisk gyllenlädertapet som är tidstypisk för barocken. Som är väl en liten övergång från senrenässansen. Och det är just det här pampiga och ståtliga, att det liksom inte kan bli för mycket på något sätt som är tidstypiskt för det. Kombinerat med det här salongsbordet med de tropiska inslagen, alltså livet i färgerna, frukterna.
men ständigt närvarande, det här kraniet. Att livet är förgängligt och att döden ständigt är närvarande. Ja, dramatiskt får man säga. Med de orden så tänker jag att jag ska ta mig en liten slurk av det här kaffet. Jag ska inte tänka för mycket på döden idag. Kanske gå ut och ta ett bad. Och så får jag tacka så hjärtligt för att ni ville fika med mig idag. Trevlig onsdag!